men hej och välkomna tillbaka till en ny vloggmas. Idag så ska vi få... Nej, ursäkta. Vi ska inte få färdigt servicen på S80, men vi ska göra ett delmoment till på den. Jag har bytt kamram, jag har bytt luftfilter, jag har bytt olja. Och idag så ska vi byta QP-filtret, tänkte jag. Jag har en video där jag har försökt lite mer ingående göra det på min gamla V70. Men S80 ska vara precis likadant. Och förhoppningsvis har kanske jag lärt mig någonting på den resan. Och kanske kan lyckas filma det här lite bättre. Jag står och tittar på S80 också bara för att den är så himla sketen. Titta får ni se. Den är smutsig som... Ja, jag vet inte vad. Hur som helst. Det är en massa YouTubers som precis har gjort det här. Så det känns lite sådär. Men andra sidan. Nu gör jag det. Lite efter alla andra. Men jag har ju sett hur de har gjort och så. Kanske jag gör på ett annat sätt. Vem vet. Nu hoppar vi in i bilen. Eller det kommer nog gå bra idag. Nu har jag höjt upp bilen. Jag slipper ligga på knä och krypa. Och så. Så det här kommer nog gå fint. Jag tänker vi börjar från början. Vi tar bort gummimattan. Slipper vi ha den i vägen. Efter gummimattan tar vi bort den här plasten. Så. Klips, klips. Klips, klips och en styrspår. Det gör att vi kan fälla ner mattan på ett betydligt större sätt. Viljan fanns i alla fall att det skulle bli så, men det blev det ju faktiskt inte. Här bort tillbaka har vi luftfiltret. Och jag tänkte inte att vi skulle ta ner handskfacket, utan jag tänkte att vi bara ska lyckas ta det från det här hållet. Men nu känner jag ju att jag måste sänka bilen lite. Jag når inte in, det blir för högt. Vilka ilandsproblem. Då har jag gått på GoPron och under handskfacket så har vi ju en sån här plastbit där lampan till belysningen sitter. Så den tänkte jag att vi skulle koppla bort först här. En. Två borta. Det där gick ju så mycket smidigare. Då tar vi ner mattan här lite grann så kommer den av sig själv. Här kopplar vi ur den lilla lampan. Jag tog ut alltihop, det var faktiskt lättare. Jag kom inte åt med fingret här bak för att trycka in kontaktstycket där. Men nu är den borta så. Nästa stora grej det blir att lossa elcentralen här. Nu ska man upp med handen ovanifrån och så knäppa löst den. Ska se om lyckas med det. Ett lätt lyft. Kommer den ner och så ska vi lossa den blåa kontakten där. Nu skäller jag med kameran lite. Finger där och klämma till och rycka ut. Mm.
Där. Gäller att få tryckt in den här spärran där. Så kommer den ut av sig själv. Och nu har vi fått bort hela den. Nu har vi filtrat här. Bort i bak. Sitter en klämma där. Och så sitter det en högre upp också. Och nu ska det sitta en ännu högre upp. Där. Allt klart. Jag försöker få tag på den här flärpen som sitter här också. Nu ringer det. Ja, men då har jag ju faktiskt kommit på den briljanta idén. Jag spelar ju in med den lilla GoPro'n idag. Och det blir ju inte alltid så himla bra ljud utav den. Trots att du har en sån här mediamodul på. Och i och för sig, du kan koppla in mikrofonen där i med. Men jag känner det att det har jag aldrig gjort, så det vill jag inte chansa på idag. Men då satte jag ju på den stora kameran och kör med mygga hädan efter, så får vi kanske lite bättre ljud. Men nu tillbaka till filtret. Jag ska se om jag kan få bild på min telefon också, så jag ser vad det är jag filmar in. Jag har förhoppningar om att det kommer bli en film där man ser vad man gör för någonting. Det tror jag väl inte på. Det brukar det inte bli. Det brukar alltid skita sig när jag ska spela in en film. Men nu sätter vi på förhandsvisningen på telefonen. Och vi väljer anslut. Där har vi filtret. Jag har ju fått ut en liten bit. Det finns ju en sån här pappflärp här. Som man kan ta tag och dra i. Och så drar vi ut det undan för undan. Böjer det mot mig. Pressar ihop det samtidigt. Här är ju fördelen med handskfacket och ta bort det, att då hade det slunkit ut väldigt lätt och fint. Nu fick jag ju ta ut det i en stor böj. Det här filtret ser ju inte så gosigt ut. Hur som helst, det var ett Volvo original. Luftrummen pekar åt det hållet. Det har satt in så. Och så har vi pilar som pekar åt det hållet. Vi tittar väl lite närmare på filtret. Fan, det här var riktigt, riktigt sunkigt äckligt faktiskt. Ja, ni får en närbild på det sen. Det var inte gojsigt. Eller det var jättegojsigt, rättare sagt. Ett Denkerman-filter kommer från Oljemagasinet. Tyvärr så har jag ju ingen kod som gäller där längre, men de har ju faktiskt alltid bra låga priser. Så ska ni ha till en service och gå in på Oljemagasinet, vet jag. Denkerman, något de brukar oftast ha när man pratar filter och Oljemagasinet. Här har vi en pil på luftriktningen, den ska sitta så, med andra ord. Det här är ett riktigt styvt filter. Jag vet inte fasen hur vi ska få in. Och nu rasar kameran här. Här finns det ju inte en chans i hela världen. Då finns ju det här tricket att man böjer det lite i förväg och mjukar upp filtret lite grann. Eller också får man väl skruva ner handskfacket då, men det, jag vill inte det. Jag tror väl helt enkelt som så här att jag får slå av den lilla GoPro'n så jag får lite mer utrymme. Och så ska jag försöka få in den något för när till att börja med. Och så blir det väl en misslyckad film eftersom jag inte lyckats göra det jag ville. Men blir det nog en lång film om jag ska försöka filma det här. Ja, men kära vänner.
Det här har ju inte varit någon dans på rosor. Men vi ska försöka få in sista biten här också. Jag tar ut det lite grann här. Så vi är säkra på att allting är utsträckt som det ska. Och så tar vi in det igen. Så. Jag vill knäppa på locket här igen. Så när den väl hittar rätt så hoppar den in av sig själv. Den här elcentralen har ju två fötter här. De ska ju passas in i de två hålen där. Och så ska man knäppa över den. Lyfta in den i överkant först. Där sitter fötterna ner till. Och så bara upp så. Och så i med näringen där. Och så tillbaka med mattan. Oh. Och sen är det ju bara att skruva tillbaka plasten. Oh. Ja, tålamodskrävande har jag för mig att en viss dyr sa, och det kan man väl hålla med om. Däremot måste jag ju då säga att när jag bytte på den gamla V70 och även Glenn då, där man låg på backen, så det här var ju så mycket lättare när man kunde få upp den. Där filtret kändes lite styvare än originalfiltret. Kan ju bero på de här plastgrejerna på fram och bak på det. Men ja, jag vet inte. Men när man fick böjt det precis så som jag tog ut det, så fick jag göra som en riktig böj. Jag tror det var så du gjorde, Peter, när du bytte på din bil också. Så att... Det var faktiskt ett riktigt bra tips. Annars hade man ju inte fått ut det. Och nästa steg då, för att göra det lite lättare, det är att ta bort handskfacket. Men jag undrar om verkligen om det blir lättare. Ja, det kanske det blir. Det är ett luftblås där som är i vägen. Och det kanske försvinner om du tar ner handskfacket. Ja, det vet jag 17. Men jag tänker väl att nu skruvar vi tillbaka grejerna. Och vill ni se det så får ni väl göra det. Och sen så tittar vi på hur det gamla filtret såg ut. Ska koppla in lilla lampan här igen i alla fall. Och så ska vi matcha in de här två. Här bort i bak. Jag tror vi fick den fint. Känna här lite hur det känns där, men det känns rätt bra. Ska vi bara skruva tillbaka de här skruvarna också. Det är en viss fördröjning på kameran. Jag försöker titta den så jag ser vad jag gör. Där är den. Jag ser inte skruvhålet där.
Så. Snyggt och prydligt. Då har vi bara plasten kvar här på sidan. Den var ju faktiskt inte så där jättemycket vinst på att ta bort, medan att du slapp brytningen här nere i mattskarven här. Å andra sidan var det ju inte jättejobbigt att få fast. Ska kroka upp den där. Oj. Ja, men nu är filtret bytt. Men nu går vi och tittar på hur det såg ut. För det såg faktiskt väldigt grisigt och äckligt ut. Ja, men innan vi tittar på filtret, jag kan ju inte lägga in mattan så som den såg ut. Gummimattan, den såg ju hemskt ut. Det vill jag ju inte att frugan ska behöva sätta ner sina vackra fötter på. Så jag tänker, det är ett bra tillfälle att pröva den här APC:n från Relentless. Jag måste ju säga då att jag har alltid sagt Relentless. Det var ju lite pinsamt när man började läsa på etiketter noggrant och se att de heter Relentless. Hur som helst. Nu ska vi testa APC:n på gummimattorna. Ja, egentligen så är de ju väldigt, väldigt fina. De är egentligen bara lite dammiga. Jag bara på lite grann och torkar av dem. Känner en härlig frisk doft. Utan någonting. Jag har ju så satans svårt att känna vad det luktar. Men det luktar gott i alla fall, det kan man ju lugnt säga. Den här APC:n gör precis det man ska göra. Den gör mattan ren. Snygg. Och så doftar det ju gott också. Så, in i bilen med den. Men nu ska vi kika på filtret. Ni kommer ihåg vad jag sa. Luftvägen. Från det hållet och så ut åt det hållet. Här bör ju all skit vara. Jag ska ta ner bilden på bordet istället. Absolut, det finns skit. Det var väl inte egentligen, ja, det är ju massa gojs här emellan. Jag hade väl kanske förväntat mig mer frön och skit, det var inte så mycket. Men utsidan, eller det som är in mot kupén, det här är ju, det är svamp. Det är ju mögel. Det är ju riktigt äckligt. Och nu har jag tatt på det också, fy fan. Ja, det där var ju hög tid att byta. Där har ni för övrigt Volvos originalnummer på filtret om ni nu skulle vilja ha den. Och om ni nu då tycker att Volvos originalfilter är lite för dyrt, för det är bra jäkla dyrt det här kolfiltret. Ja, men gå in på oljemagasinet och jämför bara. Jag har inget betalt för att säga det. Jag fick i och för sig filtret, men det är allt jag har fått. Men det är en jäkla prisskillnad. Ja, nej, men då har vi ju ännu ett steg närmare en full service på S80. 18 000 mil. Vi har dieselfiltret kvar att byta. Det har jag aldrig gjort, så det ska bli jättekul att göra det. Men det blir inte idag, det blir en annan dag. Hur som helst, jag har inte så mycket mer att säga än önskar er en fortsatt trevlig, vad säger man, december månad fram mot jul. Det här blir ju ett vloggmasavsnitt och kommer någonstans innan jul. Fan vad bilen är sketen. Jaja, hur som helst, ha det gott. God jul och gott nytt år. Hej med er.